Jag pratar med Ann, sjuksköterska. Ja, hejsan, Simon Gärdenfors heter jag. Har jag kommit till sjukvårdsupplysningen? Ja, det har du gjort. Mm. Nu är det så att jag har varit väldigt noga med att skydda mig vid sexuella aktiviteter, sexuellt umgänge. Mm. Och så har jag använt kondom. Mm. Men nu verkar det som att jag har blivit smittad av klamydia trots det här. Okej. Okay. Och då undrar jag lite, kan det ha varit något fel på kondomen eller liksom är det... Ja, det är ju svårt. Det är jättesvårt för mig att säga, men det är väl möjligt att det har varit det eller någonting så. Det var en kondom som jag fick av min farmor i julklapp faktiskt. Ja. Den var stickad, ganska grovmaskigt. Stickad? Mm, min farmor hade stickat den själv. Det var en present. Men det kan man ju inte använda. Jag tänkte kondom som kondom. Det kan du inte använda. Du får använda sånt som du köper i affären. Okej. Tack så mycket. Då ska jag göra det i framtiden. Ja, det tycker jag absolut. Mm. Tack så mycket. Hej.